Första gången som jag träffade Gösta Karlsson, det var den 6 augusti 1987. Då hade jag ringt, skrivit och tjatat och försökt att få honom att ställa upp i månader säkert. Kanske till och med ett halvår. Gösta Karlssons observation den 18 maj 1946, det var säkert då på den tiden och kanske även nu, den mest kända UFO-händelsen i Sverige överhuvudtaget. Gösta Karlsson var en väldigt känd person. Han hade byggt upp Rögle Hockey och fört dem från division 3 till division 1. Han hade för egna pengar köpt in spelare som Des Maroney och Ulf Sterner till exempel. Han byggde också Ängelholms första islada, den första isstadion som Ängelholm fick. Han var känd helt enkelt. Han hade också startat ett pollenföretag, en industri som med tiden blev en mångmiljonindustri. Sernell och Allergon heter de här två industrierna. Men den hemlighet som han bar på fram till 1972, när han lät bygga ett monument i en glänta då, utanför Ängelholm. Jag ska ta fram en bild där. Då hade han gjort ringarna och de avtryck då som han menade fanns efter ett föremål som han hade mött då i den här gläntan 25 år tidigare. Men det var den hemligheten som han bar på. Och det var också det som ingen svensk ufolog eller journalist eller någon annan hade egentligen försökt att gå till botten med och försökt att göra en ordentlig undersökning av. Om man kort ska berätta liksom vad som hände, så var ju det att han var ute och gick då den här kvällen och hade en pannlampa på sig, och det var den 18 maj 46 på väg ner emot Skälderviken strand. Då får han se att det lyser i skogen och han ger sig iväg in mot det ljuset i tron av att det är några som håller på och eldar där, och det kan ta eld och bli riktigt farligt. Men när han kommer fram då till den här gläntan då, som är några hundra meter in i skogen, då får han syn på ett föremål. En farkost då, som man först tycker ser ut som en tivoli-karusell som det strålar ljus kring. Då, som en ostkupa av ljus som går ner runt den här karusellen. Och det rör sig då människor kring den här, även på det här föremålet. Han gör senare en teckning av detta. De ser ut så här, det är hans egen originalteckning. Och han blev stoppad av en vakt som står där, som räcker upp handen mot honom. Och han stannar till då, men iakttar då vad som händer här. Och han ser då de här personerna som ser ut som vanliga människor, fast mycket vackrare som man sen säger till mig, arbetar med att reparera någonting på den här farkosten. Och han ser också hur en av dem kommer ut ifrån farkosten och kastar ut några föremål på marken. Han tar några steg till och närmar sig, men då blir han återigen stoppad av vakten som tar upp då ett föremål som ser ut som en kamera. En gammal dåtida liknande vid en bergkamera närmast, och riktar mot honom. Och i det ögonblicket säger det klick i hans pannlampa som då uppenbarligen går sönder. Då bestämmer sig Gösta för att försöka smyga på de här varelserna, den här farkosten, bakifrån istället. Så han går därifrån, går ner mot stranden och tvättar av sig i ansiktet, därför att han tänker, vad är detta? Upplever jag verkligen det här? Och han sätter sig då på en betongbunker där och planerar då på att gå tillbaka, smyga då bakifrån på de här. Men då lyfter det här föremålet. Och han ser hur den stora masten som då strålar ut ljuset och skapar den här ostkupan dras in i föremålet. Och även en fena som stabilisator på något sätt också dras in, och det försvinner. Han sover nästan ingenting den natten, men nästa morgon går han tillbaka. Och hittar då i gläntan spår efter den här farkosten med ringarna. Han ser den fenan gjort ett avtryck, och det var det jag såg på bilden alldeles för en stund sedan. Han hittar också, och det är återigen hans egen illustration där, han hittar den här, ett par sådana här muggar med en vätska i. Han hittar också den här,
en stav som man säger är bränd och som är sotig och som ligger där på marken. Och han hittar även en ring. En ring som ser ut som en vanlig guldring med en epidotsten i. Och den här bilden då visar staven och ringen. Men tar han med sig därifrån och nästa natt så blir han väldigt konstig. Han blir störd, jag tänker, i sömnen. Han kan inte sova ordentligt. Han säger till mig att han blir liksom ombordtagen på det föremålet. Så när jag träffar honom då första gången den 6 augusti 87 då, då sitter vi och pratar i många, många timmar. Och han påstår att han får möta då befälhavaren som finns på det här föremålet. Han heter Brony. Och Brony berättar att de har landat här för att de ska begrava två stycken döda besättningsmedlemmar. Som har skadats så illa att de har avlidit efter en olycka med ett annat skepp som har kommit för nära dem helt enkelt. De gräver en grav, men han befälhavaren ångrar sig och tänker att kanske kan det här innebära att vi smittar jorden med bakterier som inte finns här tidigare. Så graven får stå där och de tar med sina döda och begraver dem på en asteroid mellan Mars och Jupiter. Och där får Gösta vara med och se detta. Det är en del av hans berättelse. Det är en oerhört komplicerad historia som vi sen då tillsammans då skrev den här boken om. Som heter Möter i gläntan, Sveriges mest kända närkontakt av UFO. Och som då kom ut 1995 och som jag sen då uppdaterade 2015. 20 år senare. 2015 var det, ja. Med till och med ordning på saker och ting här. 20 år senare. Det lustiga var då att när jag satt och skrev den här första upplagan 1995 så kom plötsligt Gösta med egna idéer och ett eget manus som han skickade in till mig mitt under mitt arbete med den här boken. Så den här damp ner i min låda då, plötsligt. Och det är ett bokmanus då som han själv hade totat ihop då, som handlade om hans liv och även om UFO-observationer, men också hans intresse för bin och hans pollenindustri och så vidare. Men som tur var kunde jag övertyga just om att vi skulle göra detta tillsammans istället. Så vi gjorde detta. Det blev en bok som vi skrev, han och jag. Jag skrev 95% av den, han skrev de övriga 5%. Den här boken är ju en skärskådning utav fallet Gösta Karlsson. Det finns väldigt många saker som är tveksamma och mycket stora frågetecken när det gäller vad som egentligen hände i gläntan 1946. Och hur det här monumentet sen uppfördes. Som ni såg på bilden tidigare då, så var det bara två ringar. Idag finns det tre ringar i gläntan, där den tredje ringen har sin egen historia. Under de här åren då, det var 15 år faktiskt då, från 1987 och 15 år framåt, som jag följde Gösta Karlsson tills han dog 2003. Och det gick så långt så att jag svarade på hans post till och med. Han kunde skicka såna här till mig. Där det står liksom då, Klas, du svarar, står det. Och så svarade jag på hans brev, den korrespondens som kom in och som hade med UFO att göra. Det är inte utan att jag saknar Gösta Karlsson, som var en fantastisk entreprenör och intressant person. Han var också väldigt svår. Han lovade att skänka staven och ringen till UFO Sverige efter sin bortgång. Det gjorde han aldrig, utan de finns idag på okänd ort. Och jag tror att alla som läser boken om honom, och det är ju det som är det roliga med den här boken, att de som tror på honom, de tror ännu mer efter att ha läst boken. De som tvivlar, de tvivlar ännu mer. Men min slutsats ändå är ändå i boken att idag finns det ingenting som styrker hans historia egentligen. Utan det kommer fram sådana uppgifter under de här åren som jag har arbetat med fallet. Att mycket pekar på att det mesta hände i hans eget huvud. Men det gör inte historien sämre faktiskt. Den är djupt fascinerande och jag skulle rekommendera alla att läsa om den. Man lär sig mycket om hur man kan undersöka ett UFO-fall och hur man kan samarbeta med en person faktiskt då.
som har en historia som han verkligen tror på stenhårt. Och hur man som oberoende undersökare kan göra sitt bästa för att komma till botten med den här historien. Så läs om honom. Det är han värd. Jag kan sakna Gösta Karlsson.